videon så hade jag tänkt göra en unboxing, en rullskridsko-unboxing. Och nej, jag ska inte öppna ett par rullskridskor här i paketet. Det är inte ett par rullskridskor i. Det är då en sak till mina rullskridskor som kommer vara väldigt behövlig om man säger så. Och jag är så taggad på det här för jag har väntat på detta ett tag och det passar så bra nu när jag har nya rullskridskor. Mina nya rullskridskor ser ut så här. Det är ett par Moxie-rullskridskor och jag är så nöjd över dem. Och väldigt rädd att förstöra dem. Så då kommer det här hjälpa mig en hel del. Jag tycker vi öppnar det här med en gång så kommer jag förklara vad det är. För ni kommer nog inte förstå riktigt när ni ser det bara. Så jag kommer förklara vad det är. Nu ska vi se hur man ens öppnar det. Jag undrar vad det här är. Alltså den här satt så här fladdrande. Så är det typ som värsta facket här men det är inte själva paketet. Jättekonstigt. Vi ska försöka få upp själva paketet då på något sätt. För det här är bara en lapp som sitter utanpå. Jag fick hämta en sax. Alltså jag är en sån person som verkligen är emot att man öppnar paket med sax. Jag hatar det när man ska behöva öppna med en sax. Det ser så, jag vet inte, så fjantigt ut. Förlåt, men det gör det enligt mig. Så att jag gillar inte när man ska behöva gå och hämta en sax. Men det är ju bättre att man får gå och hämta en sax än att paketet öppnas när det skickas. Så det är värt det ändå. Alltså jag vågar inte riktigt klippa så jag får så här dra upp det med saxen. För jag vill inte förstöra någonting. Det är ju också någonting man lätt kan råka göra med saxen. Okej. Här har vi det. Och ni bara, vad fan är det här? Så här ser det ut. Det är då till rullskridskor. Jag hoppas det här är rätt storlek för det fanns small, medium och large. Och jag tog medium eftersom jag har ganska små fötter. Så jag tänkte att mina rullskridskor är ju rätt små. Jag tror att de kommer passa faktiskt. Men jag vet inte riktigt hur man sätter på dem. Utan det får vi experimentera tillsammans med. Så här ser de ut. Det var kanske inte riktigt så här de såg ut på bilden i alla fall. Vet inte hur de ska se ut på riktigt. För jag har aldrig haft ett par förut. Men jag antar att de ska väl se ut så här. Man sätter dem på rullskridskon för att inte skrapa upp själva rullskridskon så mycket för att skydda dem. Så vi tar min ena rullskridsko här nu. Och så, oj, det var en lapp här med också. If you have any questions or problems, please contact me before leaving a natural or negative feedback, okay? Okay. I alla fall, vi börjar väl med att sätta på den. Jag har ingen aning om hur man gör, jag har aldrig gjort det här förut. Jag tar den runt här först, uppifrån. Jag har aldrig gjort det här, aldrig sett någon göra det, så att ja, men jag gör så som jag tycker känns bra. Så här! Ja. Det känns som det var rätt storlek på den. Det passade ju jättebra. Ska vi se så att man får till den lite grann. Så kan man ju göra så här bara så att ni ska se att min rullskridsko är här under, jag vet inte, men ja, det ska ju täcka här också sen. Men det var ju lite svårt när snörena hänger så här och när man inte har den på sig kanske och så, det ser ju lite kul ut. Men jag valde färgen svart eftersom den är väldigt neutral. Och storlek medium passade mig väldigt bra som har storlek 36 på de här rullskridskorna. Jag var tvungen att tänka lite för det är inte svensk storlek, utan det är storlek 4 i amerikansk. Och storlek 4 i amerikansk motsvarar ungefär 36. Runt 35-36 motsvarar det, men mer åt 36-hållet. Det här är någonting jag ska testa under ett tag då och se om det är lite mindre på mina rullskridskor. Så får jag väl berätta det för er vad jag tycker om det. För det är väldigt praktiskt att ha sån här. Jag tror att det kommer skydda dem jättebra för det känns som det är väldigt bra material och så också. Om ni undrar vart den är köpt så är den köpt på eBay och det blir ganska dyrt att köpa därifrån eftersom det är massa avgifter. Så det är ju ganska dyrt. Men jag hade turen att slippa avgiften på just denna saken. Dock har jag beställt andra saker som jag har fått svindyra avgifter på. För att det är ju så här lite postnordavgifter, det är tull och man kan ha lite otur om man säger så. Sen har vi ju en till den andra rullskridskon också. Men den kan jag sätta på någon annan gång. För jag ska ju ta av den här igen och använda det när jag har knutit rullskridskorna. För man måste ju sätta på sig dem och knyta dem först.
och sen sätta på den, för annars kan man inte knyta rullskridskorna och sätta på sig dem så lätt. Det blir nog väldigt svårt. Men det var det som jag hade köpt, så jag hoppas att ni har gillat den här lilla korta extra videon som kom upp idag. Men så ses vi igen imorgon, så får ni höra så bra, glöm inte bort att sprida kärlek. Hejdå!